Vi har nu kommit fram till realismen som är den sjätte och näst sista epoken i litteraturhistorien. Epoken varar cirka 1810-1905. Vi ska kika hur det ser ut i samhället under den här tiden. 1800-talet var ur flera aspekter ett revolutionärt århundrade i Europa, vilket ledde till drastiska samhällsförändringar. Med den starkt framväxande industrialiseringen ökade urbaniseringen, vilket betyder att människor flyttar från landsbygden till städerna för att i första hand söka arbete vid fabrikerna. Tyvärr hamnade de flesta av dessa i storstadsslummen. En ny samhällsklass växer fram, nämligen borgarklassen, med bland annat fabrikörer, köpmän och ingenjörer. Denna grupp eller klass gynnades av effektivare tillverkningsmetoder samt förbättrade transportmöjligheter som kom med järnvägens utbyggnad. Och detta kom att leda till stora spänningar i samhället. I Frankrike var det stora oroligheter under första hälften av 1800-talet, särskilt gällande inrikes- och utrikespolitik. Under den senare delen av 1800-talet var det utrikespolitiken som kom att drabbas negativt, då Frankrike förlorade mot Preussen i det fransk-tyska kriget som varade från 1870 till 1871. Detta medförde att Frankrike förlorade det viktiga landområdet Elsass-Lothringen samt sin ställning som ledande i Europa. Efter detta återgick Frankrike till att bli en republik. Tyskland fick efter segern över Frankrike en ny ministerpresident. Han hette Otto von Bismarck, även kallad järnkanslern. Det ryska riket blev ett kejsardöme under den preussiske kungen Wilhelm den I och dessutom militärt sett Europas ledande stat. I Storbritannien växte det brittiska imperiets kolonier i antal. Efter Sepoyupproret i Indien 1857-58 övertog brittiska kronan förvaltningen av landet, som blev en central koloni i brittiska imperiet. Sepoyupproret kom ur ett missnöje med att det brittiska handelskompaniet East India Company, som hade en styrande funktion i landet, inte tog hänsyn till indiska traditioner och tankesätt. Sepoy, det var en indisk soldat i den brittisk-indiska armén. Benjamin Disraeli var den mest framträdande politikern i Storbritannien. Han blev vald till premiärminister 2 gånger. Han förändrade bland annat rösträttsreformen år 1867 genom att ge även arbetarna rösträtt. I USA växte spänningarna mellan den norra och den södra delen. Nordstaterna ville skydda sin industri med tullar, vilket inte väckte någon större entusiasm bland de frihandelsvänliga plantageägarna i södern, som då odlade främst bomull och tobak. Även slaveriet som användes i sydstaterna kom att bli en het fråga. Det slutar med att det bryter ut krig mellan nord och syd, och det kallades för det amerikanska inbördeskriget som varade 1861-1865. Nästan 620 amerikaners liv gick till spillo i detta krig. Det slutade med att sydstaterna besegrades och Abraham Lincoln, som var president, avskaffade slaveriet. En vecka efter att kriget tog slut mördades Lincoln av en sydstatsfanatiker. Vi ska titta vidare och se hur det är för män och kvinnor under den här tiden. Vid mitten av 1800-talet var kvinnodebatten i Frankrike avtagande. Men under fransk-tyska kriget var kvinnorna mycket politiskt aktiva. Parisarna, både män som kvinnor, slöt upp till nationalgardet som fick prägeln av en folkarmé. I början av år 1871 var man dock tvungen att kapitulera, och i samband med detta utbröt en revolt i Paris på grund av att de styrande ville ha en fredlig upplösning med tyskarna i det preussiska kriget. Detta ville inte parisarna. Den revolutionära politiska situation som då rådde i Paris brukar man kalla för Pariskommunen. På det sociala området kom kvinnornas rättigheter att förbättras inom äktenskapet, då skilsmässa blev tillåtet år 1884. Däremot skulle det dröja fram till 1946 innan de franska kvinnorna fick rösträtt. I Storbritannien blev utbildning en framträdande jämställdhetsfråga. Den engelska sjuksköterskan Florence Nightingale tog initiativet till en sjuksköterskeskola i London, den allra första i världen.
Hennes insatser på sjukvårdsområdet var så banbrytande att hon blev en legend redan under sin livstid. I samband med Krimkrigets utbrott år 1853 begav hon sig till Istanbul för att leda sjukvården bland de turkiska, engelska och franska soldaterna. Där lyckades hon genomföra så radikala förändringar att dödligheten bland de sårade sjönk från över 50% ner till 2%. Den politiskt mest brännande frågan i Storbritannien var den om kvinnlig rösträtt. Men trots detta skulle inget i praktiken hända förrän i början av 1900-talet, då de så kallade suffragetterna med Emmeline Pankhurst i spetsen tog till drastiska metoder såsom hungerstrejk och våldsamma demonstrationer. Kvinnlig rösträtt infördes år 1918 i Storbritannien. I Sverige kom kvinnorörelsen fram genom impulser från bland annat Frankrike och Storbritannien. En svensk författare som trädde fram till försvar för kvinnornas rättigheter var Carl Jonas Love Almqvist, och honom känner ni igen från romantiken. I boken Det går an från 1838 talade han bland annat för kvinnans rätt till samvetsäktenskap. Och samvetsäktenskap är en äldre benämning på samboförhållande. Boken väckte mycket stor uppmärksamhet som ni vet, och Almqvists idéer de var så djärva för sin tid att även författarinnan Fredrika Bremer, som var en av den svenska kvinnorörelsens pionjärer, tog helt avstånd från boken. Till några av de reformer som genomfördes i vårt land under 1800-talet och som gagnade kvinnans ställning hör bland annat lika arvsrätt för män och kvinnor som kom år 1845. Och år 1884 blev den sänkt myndighetsålder för ogifta kvinnor. Åldern sänktes från 25 år till 21 år. Beslutet om kvinnlig rösträtt kom först år 1919 för att sedan i praktiken genomföras vid valet 1921. Vi ska titta vidare på skrift, vetenskap och religion. Den tekniska nyheten och de tekniska nyheterna som hörde samman med den industriella revolutionen medförde en ökning av bokproduktionen. Papper kunde nu tillverkas mekaniskt och även de handdrivna tryckpressarna mekaniserades. Boken blev alltså en massproducerad vara. Och det var framförallt med hjälp av ångmaskinen som man nu snabbt kunde mångfaldiga både text och bild. Inom teknikområdet fick den amerikanske uppfinnaren Thomas Alva Edison världsrykte år 1877 då han förevisade sin uppfinning fonografen. Det var en apparat för inspelning och återgivning av ljud som skulle bli en föregångare till grammofonen. Edisons främsta insats utöver ljudtekniken var hans uppfinning av glödlampan år 1880. En annan amerikan som nådde världsrykte var Alexander Graham Bell. Han är känd som telefonens uppfinnare. Visserligen fanns det fler samtida konstruktioner, men Bells var den som blev använd mest. I Sverige var det mest kända namnet Alfred Nobel. Han uppfann dynamiten. Och han skrev också i sitt testamente att hans förmögenhet skulle sättas undan i en fond där avkastningen skulle fördelas lika på 5 internationella pris som skulle delas ut en gång per år, alltså Nobelpriset. Ett annat känt namn var Lars Magnus Ericsson som grundade en verkstad i Stockholm där man vidareutvecklar bland annat Bells telefon. Verkstadsrörelsen är idag en multinationell koncern inom telekommunikation under namnet Sony Ericsson. Inom kyrkans sfär kom läkaren Charles Darwin och hans revolutionära evolutionsteori att röra upp känslorna. Enligt evolutionsteorin, eller utvecklingsläran som den också kallas för, överlever endast de bäst lämpade individerna. Detta leder till naturligt urval och därmed uppkomsten av nya arter. Detta synsätt upprörde naturligtvis de kyrkliga företrädarna eftersom teorin stod i direkt konflikt med Bibelns skapelselära. Darwins verk, som heter Om arternas uppkomst, kom ut 1859. Och det blev en stor uppståndelse kring att vi skulle härstamma från aporna. I Sverige kom Svenska baptistsamfundet, Metodistkyrkan, Svenska missionskyrkan
och Frälsningsarmén att växa fram som egna samfund vid sidan av den svenska kyrkan. I samband med detta blev det också från år 1860 möjligt att lämna Svenska kyrkan, vilket tidigare hade varit förbjudet, och därmed gå över till ett annat evangeliskt samfund.